Det är inga svampar. De har till exempel inte livet svamp, men det syns ju nästan inte. Men satte hon sig där? Mitt i badet. Vad gör Han dricker, också vatten. Jaha, gör han det? Mm. Han var lite törstig. Han gick upp. Där kommer den. Ja. Den gick också. Ja. Där kom den lilla. Kom igen, det var två till. Ja, kolla vad den där gör. Kolla där uppe. Klättrar inte med det, ser du där? Långt där uppe, ser du? Oj, kolla hur den klättrar. Oj, vad den klättrar. Men ska jag klättra så där? Kolla! Då kommer den ramla ner. Vad tror du det? Oj, frossigt. Var det soligt där? Oj, vad högt upp den sitter. Så tror jag den är min